Yngve, Centerpartiet, varsågod. Tack så mycket, herr talman. Även jag har en fråga till miljöminister Åsa Romson. Här under hösten så har man på EU-nivå arbetat med så kallade konformitetsvärden på avgaskrav för bilar och även när de här ska införas. Kommissionen la fram ett förslag till en teknisk kommitté bestående av experter från medlemsländerna, och i den här kommittén så ingick det även experter från Sverige. Sedan beslutet fattades i den tekniska kommittén så har det kommit ganska många olika bud om vilken linje som Sverige egentligen drev i den här förhandlingarna. Miljöministern har sagt en siffra, experterna har sagt en annan siffra. Regeringen har sagt att experterna har agerat på eget bevåg, medan experterna själva menar att instruktionerna har kommit från Miljödepartementet. Så nu när vi har ansvarig minister på plats så skulle jag gärna vilja fråga om ministern en gång för alla skulle kunna klargöra vilken linje som Sverige har drivit i de här förhandlingarna, på vems uppdrag experterna agerade och varför Sverige drev den linje som man gjorde. Tack. Tack. Klimat- och miljöministern, varsågod. Tack så mycket. Det har ju varit en oerhört angelägen fråga att EU får en bättre avgasregleringsordning där vi inte har en ordning som idag där fordon och bilar bara testas mot en teoretisk körcykel, utan att den körcykeln blir mer verklighetsbaserad. Och det har varit Sveriges krav och Sveriges påskyndande av de reglerna inom EU under en väldigt lång tid. Jag har själv skrivit ett otal brev tillsammans bland annat med holländska ministern och en del andra och tagit upp frågan med kommissionärer om att vi behöver få en bättre ordning. Sett till sin helhet, det vill säga vi måste få en cykel på plats som testar mot mer verklig körning. Inte minst mot kallkörning som är viktig för vårt land. Och vi baserar det också på de mätningar som vi i Sverige har gjort under lång tid, där vi har sett avvikelser ganska stort mot de verkliga utsläppen. Det är därför välkomnande i stort för EU att de beslut som hittills har fattats har gått i riktningen att nu får man en körcykel på plats. Man tar inte alla steg på en gång, men man får väsentliga steg på plats redan från september 2017. Och det har varit viktigt för Sverige att det kommer igång 2017 med de första stegen. Sen ska det ta ytterligare steg. Tack. Det här minskar utsläppen i Sverige. Kristin Yngve, varsågod. Ja, tack så mycket, herr talman. Eftersom ministern inte riktigt ville berätta vilken linje som Sverige har drivit, så kan jag berätta att enligt de siffrorna som presenteras idag i Expressen så har Sverige haft en linje på 150% över gränsvärdet, medan kommissionens förslag var 110%. Så att Sverige har ju drivit en betydligt mindre ambitiös linje, och ministern har ju påstått att ni har varit pådrivande i att få så ambitiösa gränsvärden som möjligt. Men tyvärr så visar ju det här lite annat. Och det är ju lite problematiskt att man inte riktigt har fått klarhet i vad det är som regeringen har drivit, och att man har haft väldigt oambitiösa nivåer. Det är problematiskt därför att man undrar, finns det fler områden där Miljödepartementet visar en agenda utåt men faktiskt driver på för mindre ambitiösa agendor i det verkliga arbetet? Men det är också såklart problematiskt ur miljöaspekt. Så att jag undrar på vilket sätt Sveriges agerande i denna kommitté för motorfordon når upp till klimat- och miljöministerns ambitioner. Tack. Om ett förbättrat luftkvalitet för bättre hälsa och miljö. Miljöminister.